Formativ bedömning. Syftet med formativ bedömning är att öka elevernas måluppfyllelse. Många studier visar att just formativ bedömning har stor betydelse för hur vi kan hjälpa våra elever att lyckas i skolan. Allt fler skolor arbetar därför aktivt med att införa formativ bedömning i undervisningen. Den formativa bedömningen kan användas för att man vill hjälpa eleven att se vad han eller hon kan göra för att utvecklas. Men formativ bedömning kan också användas för att man som lärare vill förändra hur man undervisar och därigenom hjälpa fler elever att nå målen. Formativ bedömning som ska leda till förändring hos eleven kan innan arbetet sätter igång innebära att man synliggör målen med undervisningen, att man helt enkelt gör eleven medvetna om målet så att de därigenom kan arbeta målmedvetet. Det kan man göra genom att sätta upp gemensamma kriterier för vad ett lyckat resultat är och sen jämföra kriterierna med kursplanens skrivningar eller genom att arbeta med matriser där de olika kvaliteterna man vill bedöma finns utsatta. Man kan med fördel diskutera målen och kriterierna utifrån exempel från tidigare gjorda elevuppgifter. När man sedan har börjat arbeta är det viktigt att eleverna får chans att relatera sina egna utkast eller sin egen utveckling till målen. De kan också vara hjälpta av att relatera kamraternas utkast till målen för att se skillnader och likheter med sitt eget arbete. Det viktiga är att eleverna får möjlighet att bedöma och förbättra sin prestation under arbetets gång och inte bara får en summerande bedömning i slutet av arbetet. Att relatera sin egen förmåga och sitt eget arbete till mål och kriterier blir för många elever än mer meningsfullt om det görs tillsammans med kamrater. Om de känner att de får uppmuntran, stöttning och hjälp att förbättra sina resultat och sina förmågor under arbetets gång så har vi chans att få de målmedvetna elever vi önskar oss. Men lika viktigt är nog den del av den formativa bedömningen som syftar till att leda till förändring hos läraren. Som lärare kan man förledas att tro att man har alla elever med sig om de sitter still, är vända framåt och verkar lyssna. Man kan också förledas att tro att man har alla med sig när man då och då ställer en fråga och får ett svar. Men är det så? Kanske behöver vi bli bättre, inte bara på att använda oss av formativ bedömning som leder till förändringar hos eleverna, men också på att bedöma vad vi själva gör, vilka effekter det får på elevernas lärande, så att vi kan förändra vår undervisning för att öka måluppfyllelsen. På vissa skolor låter man eleverna använda olika färger för att visa läraren om man hänger med i en genomgång eller ej. Förstår man lärarens genomgång låter man en färg vara framme. Känner man sig osäker byter man färg och när man helt tappat tråden så tar man till en tredje färg. Det gör det lättare för läraren att få en överblick över hur undervisningen tas emot. Om eleverna tycker att det är för lätt, om något behöver gås igenom grundligare eller om några elever behöver en egen genomgång eller en extra utmaning. I vissa skolor har man helt satt stopp för handuppräckning, förutom om eleverna vill ställa frågor. Skälet till det är att det oftast är några få elever som svarar och andra elever som aldrig räcker upp handen. Men så länge det finns elever som kan svara på lärarens frågor så kan man lätt lura sig och tro att man har eleverna med sig. Istället använder läraren på de här skolorna lappar med elevernas namn på så att alla måste vara beredda på att svara. Det kan vara en fördel att ställa bredare frågor med många svarsmöjligheter och kanske även låta eleverna diskutera frågan med varandra innan de svarar. Det betyder mycket för elevernas resultat om de har förstått målet med undervisningen eller ej. Ibland kan man som lärare förledas att tro att eleverna förstår målen om man tillsammans har gått igenom det som står i styrdokumenten. För att bedöma om det är så kan man under ett arbete låta eleverna diskutera vilka kriterier man kan sätta upp för ett lyckat resultat. De kan få fundera själva först, diskutera med grannen och sen kanske även i mindre grupper innan man samlar upp deras kriterier för ett lyckat resultat.
Som lärare får du då en ganska tydlig bild av om du i din undervisning har fått dem att förstå vad målet med arbetet är, eller om du behöver förändra eller förtydliga något. Kanske behöver ni gå tillbaka till styrdokumenten igen. På internet finns tillgång till gratis enkätverktyg. De kan användas för att enkelt och anonymt få elevernas synpunkter när det gäller undervisningen. De kan få fundera över hur de vill lära sig till exempel de ämnesspecifika begrepp som finns inom området, hur de vill öva sin förmåga att använda de begreppen och hur de vill visa sin förmåga. Ett sätt att få syn på om undervisningen når fram kan vara att i slutet av en lektion låta eleverna mycket kort sammanfatta det viktigaste i undervisningen. De kan till exempel göra en Twitter-post med den begränsning i tecken som det medför. Eller så kan man be dem skriva ner 3 huvudpunkter på en post-it-lapp som de sätter upp på tavlan innan de lämnar salen. Det viktiga är att det är enkelt att genomföra och ger dig som lärare en snabb överblick så att du redan innan nästa lektion har klart för dig om du behöver förklara något ytterligare.